Markus har följt det via tv-programmet. God morgon, Marcus. God morgon. Vad säger du? Men jag tror precis som någon var inne på här: att debatt nummer två kommer att se mycket tuffare ut, Donald Trump. För att i natt försökte han vara lite statsmannmässig och det fungerade faktiskt inte. Mm. Eh, och han följde flera tillfällen på sina egna ord. Kanalerna mäter bland annat tittarna som sitter och trycker bra eller dåligt under hela debatten. Och vid det tillfället, nu tittarna trycker som allra mest dåligt. Ja, det var vid det här tillfället med Donald Trump. 2002, and my question was, why, know, is you judgment, why is your judgment any different than Mrs. Clinton's? Well, I have much better judgment than she does. There's no question about that. I also have a much better temperament than she has. You know, I have a much better. I think my strongest asset, maybe by far, is my temperament. Secretary Clinton. Woo! Okay. <laughs> <laughs> Whoa, okay. Who means to the button? Jag minns debatten som att Trump var bra i början, tyckte jag. När man kom in på handelsavtalen och NAFTA när han slog mot Bill Clinton, mot Obama och Hillary. Men sedan ju längre debatten gick, ju starkare och starkare blev Hillary. Och mot slutet var hon överlägsen i debatten. Men då var ju han ganska gå på och hon var ganska laid back. Ja, och det var ju det som var grejen. Aha. Han kunde inte hålla i sig. Han var inte president i den här debatten, Donald Trump. Hur viktig är den här debatten? Den här debatten är väldigt viktig, framförallt för Hillary. För Trump har ju momentum ut nu. Det är Trump som ökar kraftigt i mätningarna. Så det Hillary har gjort nu är att stoppa Trumps framfart. Det är jag ganska övertygad om. Vi kommer se närmare in på siffrorna som kommer in från tittarna. Även vad obestämda väljare säger om den här debatten. Och det är dramatiska siffror vi kommer kunna visa.